Det går bra, Mickis. Ja. Har du rätt skor på dig? Nej. Hur går det med tuttarna? Nej, det går sådär just nu. Mickis har opererat tuttarna. Ja, de är ute i alla fall. Ja, så är det. Implantaten. Ena hade kraschat. Ja, ena hade gått sönder, vilket är helt sjukt. Det är helt sjukt. Så det är skönt att de är borta nu. Och Mickis har fått många frågor på sin Instagram vad jag har gjort. Jag har inte gjort någonting. Ja, eller hur? Att det har gått sönder. Implantatet. Ja, nej precis. Nej, det hoppas jag. Det tror jag inte. Nej, det är inte jag som har varit hårdhänt. Nej. Mickis, vi har sprängt klart. Ja. Det är helt sjukt. Alla stora laddningar i alla fall. Ja. Och jag måste säga att Pelle och Klasse, Ja. vad snyggt och rent de håller det. Ja, det gör de verkligen. Det gillar och jag. vad snabba de har varit. Ja. Och vad duktiga de har varit. Och de håller på med rörgravarna där nere nu. Ja. Där. Ja, det ser så bra ut så jag är rörd. Ja, alltså det här är ju, det är sjukt att vårt hus ska stå här. Jag tror inte på det förrän jag ser att huset står här. Ja, det är så är det, ja. Jag tror fortfarande inte på det. Något kommer hända typ, känns det som. Men det här är ju vart huset ska stå. Så här stort är huset. Ja. Eller? Nej, det är det inte. Inte? Det är sprängt, nu kommer jag inte ihåg, men jag drar till med 1 meter utanför. Ja, okej. Liksom 1,5 För jag tänkte meter. så här, satan vad stort där. Ja, nej det är det inte. Nej. Så de kommer ju att fylla upp. Ja, på sidorna. Med macadam. Coolt. Macadam. Macadam. Aj. Hörru du, Ja. sen behöver vi verkligen sätta var vi ska ha Poolen. poolen. För det är lite... Vi hade ju tänkt att ha den liksom här på sidan, men det kommer inte funka. Nej. Nej. Men vi vet vad vi gör. Vi tar hit Hydropool och så får de, Då får de hjälpa kolla. oss liksom, och se. Liksom. Och vi ska ju även göra en grund till den. Ja, precis. Så vi det- behöver veta det nu. Ja. Vi får helt enkelt göra det. Ja. Men nu Mickis, idag ska vi köra en Q&A. Ja, det är lite roligt faktiskt. Det är sjukt kul. Ja, Och ganska mycket frågor. Du har fått väldigt mycket frågor och jag skulle säga att 50% av de här frågorna är sådana frågor som inte handlar om vägen mot skilsmässan eller någonting. Alltså det är helt sjukt, Ja. men folk är... Jag fattar inte varför folk vill veta vissa saker. Nej, Nej. kan du dra exempel på några? Nej, du kan dra exempel. Du vågar inte säga det, du blir generad. Ja? Är det otrevligt att vi båda har solglasögon Ja, på det oss? kanske. I alla fall så får Mickis väldigt mycket frågor som handlar om hennes onanivanor. Och frågor, en som bara fastnade hos Ja, mig. vad var det? Det var, när blev ni av med oskulden sist? Ja, vadå sist? Vadå sist? Ja. Det är inte man blir av med den flera men jag gånger. vet inte om man menar så här, om du inte har gjort det på över ett år, då kanske du blir tekniskt oskuld. Igen. Nej. Och då frågar de när det var senast. Aha. Så jag vet inte. Nej. Den som har skrivit det får gärna återkomma Ja. och förklara vad den menar. Jag fattar bara inte varför vill man veta sådana saker? Ja, det undrar jag också. Vad har du för följare? Jag kommer ställa frågorna här framöver på min Instagram istället, okej. så att det blir vettigt. Ja. Men du fick ändå väldigt många bra frågor. Ja, så vi kör dem hemma. Vi åker och plockar upp barnen Ja, och så tar vi dem hemma. det gör vi. Ses snart. Korvstroganoff. Riktigt tror jag. Så, vänta, vad säger tanden också? Ja, du har fortfarande kvar det där. Ta bort det. Ja, nere. Jag vet inte vad du försöker för någonting. Tycker du om mitt skägg då? Nej, jag gillar inte alls det. Det var inte bara snuskiga frågor. Nej, Jag hade det var det fått. inte. Det var många bra frågor. Många bra frågor. Det blir kul att svara på. Det var länge sedan vi körde en Q&A. Ja. Så det Men vi det tänker blir att vi nice. försöker sprida på lite så att det inte blir så långdraget. Det låter vettigt. Ja, så vi kör direkt. Ja. Okej. Dundra. Hur ser ni på att byggkostnaderna ökat och blivit dyrare att bygga? Alltså då menar de kanske materialet. Ja. Ja, för det har ju gått upp för alla som inte vet. Typ,
Är det 30%? Det skiljer sig väldigt mycket. Alltså, vissa saker har ju gått upp 700%. Aha, oj. Men överlag så kan vi säga att det är 30% på allting. 40 kanske. Nej, det suger väl. Ja, det suger så jäkla hårt. Men vad kan man göra? Alltså, vad kan man göra? Det är också att priserna i Nacka har gått upp väldigt, väldigt mycket. Så vi har fått en väldigt mycket högre värdering. Så det är lite så här att vi får hacka i oss det helt enkelt. Alltså det är inte så mycket vi kan göra åt det. Det suger, men det är bara, alltså vi kan ju inte bygga liksom. Nej, Sverige. Nej. Och så sen har ju vi ökat vår budget väldigt mycket med också att vi har valt lite exklusivare material. Så blir det ju. Alltså. Nästa fråga! Ja. Vad är det göttigaste lyxen ni ska ha i huset? Spa eller bio eller? Ja men swimspat. Ja, definitivt. Det tycker jag. Och så lyxar vi till köket rejält. Ja, alltså det är väldigt dyrt kök. Nej, bra kök ska jag säga. Det är inte dyrt om man tycker att det är värt det. Nej, fast det är ju dyrt. Det är mycket pengar, men det är inte dyrt. Nej, okej. Ja, du tänker så. Det är mycket pengar. Så är det. Det är samma som ett sunroof. Vissa kan säga att det är dyrt. Jag säger att det är gratis tak. Ja. Betalar jag också. Men det är en stor investering. Så köket är en stor investering också. Men man har ju igen det. Men det är swimspat och köket. Vi har inga andra lyxiga, alltså som så här bio eller... Vi har inget sånt. Nej, men det blir ju ett litet biorum nere i allrummet på plan 1. Men det är ingen riktig bio. Och sen så tror jag... Garage är lyx. Ja, det är lyx. Sen också att vi på bastu gör vi ju i det där lilla huset. Exakt. Och sen, det är också lyx. Men sen tänker jag på altanen att vi kommer kanske ha en så här pergola som man kan verkligen sitta där ute. Precis. Året runt, alltså lite sånt är också jag har lyx. sån vansinnigt bra idé med den. Det är att det finns ju pergola som du kan öppna glaspartier. Och så jag är bara rädd att det ska se ut som en sån här kuvös, du vet som folk säger. Nej, men du får ju inreda det snyggt. Jag vet, du får inte ha den här vävda... Nej, det är klart vi inte ska ha det. Vävda soffan. Nej. Men ändå, jag är lite rädd att det är så här, oj, har ni typ ett växthus som sitter fast på ett hus? Tänk er det här. Vi har en riktigt skön soffa och en fåtölj. Lite kanske utanpassat, men ändå så att man ser att det blir nästan en förlängning av vardagsrummet. Ute där har vi vår gamla Husqvarna spis. Som är det är coolt. Och så har vi inglasat och så har vi sån här tak som egentligen öppnas så här. Och så stänger det igen tätt. Jag vet. Då kan vi ha det som ett extra uterum och vi kan elda där. Jag vet inte du kan ju virka där ute. Nej, kommer det ske, tror du? Jag tror det. Nej, det tror inte jag. Okej, vi kör vidare. Åren går snabbt. Ja. Vad ser ni mest fram emot i byggprocessen och senare när ni flyttar in? Alltså jag har sett fram emot sjukt mycket det vi har gjort nu. Egentligen bestämmer alla materialval. Och så har jag sett fram emot köket. Det tror jag vi ska spela in nästa vecka också. Ja, men det ser jag jättemycket fram emot också. Sen ser jag fram emot att ha... Flytta in. Men jag gillar när vi flyttar nu. För nu har vi flyttat några gånger. Och jag tycker så här, jag vill inte ha så mycket saker. Så jag rensar ju varje gång. Alltså extremt. Och i det här huset, det är verkligen så här. När vi har satt allting på plats. Som jag säger till dig. En sak in, en sak ut. Alltså det är på riktigt. Det ska liksom inte vara så här, det här förrådet det är fullt med skit. Så ska inte vi ha. Vi får ha typ så här, du får en kartong, jag har en kartong. Det är sådana saker man sparar, typ studentmössa och skit. Sen that's it. Sen har vi det vi använder. Vad är det? Ja, men det är jätteviktigt för mig. Men om jag vill spara lite saker. Ja, fast du behöver inte ha 14 liksom, skidkläder som du aldrig använder. Du behöver inte ha 15 jägarjackor. Alltså, man behöver jag får inte ha ett showguard. Ja, det får du faktiskt ha det i så fall med din skit. För det är så här, i det här huset nu, då ska vi ha det liksom... Jo, vi ska ha det skitsnyggt då. Ja. Men du har ju redan lovat bort förrådet där nere till mig. Ja, för dina skidgrejer och jaktgrejer. För de vill jag inte se. Motorcykelgrejer också. Ja, de ligger där nere. Okej, i vilken ordning sker bygget? Nu är det sprängningen och sen, vad kommer sen? Ja, det är egentligen husresningen som kommer sen. Ja, bra att ha telefonen på. Nej men sprängningen är ju nu, den är ju klar. Titta blocket. Min motorcykel kanske. Ja, söndag kommer den att titta på motorcykeln. Spännande. Bra. Jag stänger av ljudet. Ja, tack. Sprängningen och sen nu ska vi lägga plattan. För att det gör det som. Grunden, ja. Grunden. Precis. Ja, och då sen... har vi suttit en grund. Och, det är många moment. Egentligen så håller vi men på. dra det lite kort då. Så grunden, vad kommer sen? Ska vi börja resa huset? Ja, sen kommer egentligen bergvärmeborrningen. Nu håller de på med rördragningen. Sen kommer elen ska in i huset. Men elen, gör det liksom... Då måste vi väl ha rest huset, eller? Nej, egentligen att vi har elen till. Vi behöver byggström. Okay.
Byggmark behöver byggström. Tänk att det heter byggström. Det hade varit sjukt. Ja. Okej. Ja. Bra. Men det är ju typ så. Alltså det är svårt att beskriva hela. Det kommer dra hur lång tid som helst. Men det blir väl när det kommer husresning. Alltså liksom. det går ju sjukt snabbt. Ja, men alltså jag menar om vi ska idag tror jag vi har fått steg. K-ritningar. Ja. Vi har fått halva och så ska vi få halva resten idag också. Perfekt. Och när vi har K-ritningarna kan vi skicka det till Banken. husleverantören. få lånet klart. Ja, det är också lite stökigt att vi inte har byggkreditivet klart. Nej, och vi har fått liksom 1000 fakturor så det känns som att det är så här, nu måste vi fan få det här. Ja. Jag vill inte sälja aktier nu. Nej, det får du definitivt det inte göra när de är jättelågt ner. I alla fall, till banken behöver vi alltså bara en lyftplan och avtal med husleverantör och byggare. Och det behöver K-ritningar till så att de kan räkna ut och räkna klart. Och då får vi ju veta typ lite också vad det kommer kosta. Ja, för det vet vi inte riktigt. Nej, alltså vi har ingen aning. Nej, vi vet det på miljonen. Nej, för jag frågade idag så här, kan man få veta typ ish? Så är det 1 miljon, är det 2 eller 3? Alltså jag har ingen aning. Och det kunde de ju inte säga. Nej. Men nu är det inte Jonte då, som är vår byggare som räknar på bygget utan hans chef. Ja, det är hans chef. Ja. Så det är väl inte så konstigt att man inte har full koll. Nej, då kör vi nästa. Ja. När planerar ni att flytta in i huset? Det pratar vi lite om idag. Vi planerar inte, det är väl det bästa. Ja, men jag tror, om jag får säga, så tror jag augusti 2022. Det känns som det har varit precis, där har vi ett breaking point. Ska de precis färdigställa lite innan semestern och så vara helt klara 1-2 veckor efter semestern. Det känns inte som, antingen blir de klara innan semestern eller så blir det september. Då är det okej. Ja, men jag säger slutet av augusti. Jag tycker det låter orimligt att det ska bli september, så jag säger juni. Okej. Och jag säger slutet av augusti. Och vi har ju fått tipset, det kanske jag har sagt tidigare, att flytta in allting verkligen är klart. Och jag vill att vi håller det. För att jag pallar inte liksom flytta in och så ska det springa en massa byggare. Men inte utvändigt. Nej, inte utvändigt, för då kommer vi flytta in liksom augusti 2023. Så är det. Men det är väl förhoppningen. Ja, förhoppningen. När gick ni över budget? Hur kunde ni få ihop det då? Bara banken eller mer sparat kapital? Alltså vi har inte betalt så mycket än. Nej, men när gick vi över budget? Vi har inte fått ihop budgeten. När gick vi över budget direkt? Ja, men över budget var ju, alltså materialpriserna gick ju upp direkt och det visste vi. Så vi visste att vi skulle gå över. Men egentligen det stora där vi gick över budget rejält då från första gången vi pratade om det. Det var ju att vi byggde en källarplan. Just det. För det var inte tanken från början att bygga den här källaren. Det blev 1 mille till det. Ja, 1 miljon till. Typ. Men det är alltid det här jag sa. Det blir 1 miljon till, alltid. Så 1 miljon. Vad kostar det? Det är 1 miljon till. Okej. Ja. Men vi hade kunnat välja att bygga som vi hade tänkt först. Fast då hade det kostat huset. Men det är klart vi måste ha en källare. Ja, eller då hade vi kunnat bygga ett garage bredvid. Men det hade blivit också dyrare. Men man hade ju kunnat skita i det. Men jag säger bara att det kommer vara så värt det. Oavsett hur mycket vi stoppar in nu kommer det kännas värt det. Ja, det tror jag med. Och mycket sparat kapital eller banken? Vi har ju fått mer från banken då, skulle jag säga. Men vi siktar väl på någonstans alltså byggkreditivet är på 50%. Så det är väl där någonstans. Och så får vi stoppa in resten själva egentligen. Vad vi hamnar på. Okej, då var det en annan fråga här. Vad det var för bok som du läste om barn? Vad hette den igen? Den hette ju Hur man talar med barn så att barn lyssnar. Ja, och sen så var det ju något mer. Ja, det var något och typ så här, men om man googlar på det så och men hur så barn lyssnar och hur man typ lyssnar så barn talar. Alltså något sånt där också. Ja, något sånt. Ja. Men den finns på typ Storytel eller Bookbeat eller något sånt där. Vad är en grej ni båda har fått ge er till den andra? Alltså förstår du? Så här, typ att jag verkligen inte vill ha en grej men du vill verkligen ha den. Ja, men just idag när vi pratade, vi gjorde elkarta idag. Egentligen var alla kontakter ska vara. Det hade vi kanske filmat. Hade det varit intressant så får ni hojta till så kan vi gå. Nej, men det tror jag inte för det tog ju bara det tar ju bara tid att sitta och kolla. Det tar bara tid, det är egentligen skittråkigt. Men du har varit väldigt inne på Rails. Och jag kommer inte släppa det. Som spottarna sitter på då. Och varje gång jag kommer med något alternativ så säger jag nej. Eller nej, du säger så här. Ja, fast nej. Det är jag säger alltid det. Det är ganska otrevligt. Det är sjukt. Så fast nej. Ja, det är så här. Lilla Ponken. Ja, fast nej. Fast nej.
Ja, okej. Nej, men det... Men railsen har jag gett mig på. Ja, precis. För att det är ju så här, varför jag tycker det är för att jag är så otroligt trött på spottar. Alltså att bara ha spottar. Jag tycker att det blir så himla cleant. Du vill ju inte heller ha så här, alltså du vet man kommer in och så är det bara helt cleant i taket. Jag gillar inte det. Jag gillar liksom att det händer någonting. Och då gillar jag liksom svarta rails typ som är lite mer industriigt. När vi har svarta fönster. Alltså jag tycker att det flyter ihop så bra. Sen kan man kombinera lite som vi har pratat om. Att man kan ha några spottar någonstans. Men också rails. Eller någon annan lampa och rails. Så det har du gett dig på. Vad har jag gett mig på? Men jag gav mig också på att vi ska fräsa in railsen lite. Så att de inte hänger ner. Alltså railsen är ju så här. Ja, men man kan väl hitta olika. Vi fräser upp railsen så att det ser mer ut som att spottarna hänger i taket. Så du får din liksom kontrast med att det händer någonting. Men att det inte hänger ner den här fula aluminium. Ja, men det kan väl hänga... Var aluminium? Den ska vara svart. Och den kan väl hänga ner lite? Ja. Så det är svart liksom. Okay. Den kan hänga ner lite. Men inte lite. Så att den blir så här. Nej. I så fall ska det vara så här. Okay. Ja, men det kan jag ge mig på då. Men vad har jag gett mig på annars? Ingenting, tror jag. Nej, jag gör liksom inte. Nej, men det är lite så här... Du ger dig när du inte har en stark åsikt om någonting. Ja, exakt. Då är det okej. Gör det där du. Ja, du kan bestämma. Ja. Nej, annars ger ju inte jag mig, tror jag. Men det är det som är lite du och jag. Du kan ju säga, okej, men så länge du blir glad. Jag är ju inte riktigt där. Nej. Okej, då är nästa fråga lite, den går ihop i den. Hur gör ni när ni är oense om diverse beslut? Vems åsikt väger tyngst? Ja, men där är återigen, det är ju din. Ja, varför är det så egentligen? Jag vet inte, du är väldigt bestämd liksom. Ja, när jag liksom vill ha någonting så då ger ju inte jag mig. Nej. Men samtidigt när det då inte spelar så stor roll så håller ju inte jag på att välja bara för att. Så här, för att jag ska få min vilja igenom. Då är det ju så här, ja men välj du. Ja. Vad har ni för dealbreakers när det kommer till er relation? Vad skulle leda till en skilsmässa? Det är lite spännande. Ja, men det är lite spännande. Nej, men det är väl de gamla vanliga. Eller? Typ som vadå? Ja, inte vet jag. Alltså otrohet eller liksom... Köp en till motorcykel, jag ska. Nej. Jag skulle nog... Det finns inte så många, känner jag, att jag har. Som egentligen skulle leda till skilsmässa. Nej. Om jag mördade någon. Nej. Det är oroväckande mycket. Varför det? Då borde du ändå tänka efter. Nej, jag är ju med dig. Jag är ju med dig och gräver ner kroppen. 100%. Det skulle jag absolut vara. Ja. Men så, nej, så jag har liksom ingen så här som jag tänker att du skulle kunna göra. Jag bryter med hela din familj. Nej, jag tror inte jag skulle kunna. Taskigt mot din familj. Det var ja. Ja, men då kan väl jag träffa dem. Alltså så här. Ja, men det är mitt krav också. Att jag måste... nej, men då hade jag ju nog skilt mig. Alltså. Om jag har rätt dålig hörsel, om jag blir helt döv. Nej. Blind? Nej, det tror jag inte. Alltså det är ju så här, nej. Vad, skulle du skilja dig om jag blev döv eller blind? Nej. Verkligen inte. Ska vara skönt. Nej, jag skojar. Nej, men otrohet då, det är väl den. Ja. Alltså, det är ju så. Jag har väldigt svårt att se det ändå, att jag skulle skilja mig. Men om du blir helt personlighetsförändrad så du inte är du. Ja, exakt. Det är väl det. Ja. Nu går vi vidare. Hur funkar det med huslån om man vill bygga något nytt? Kan ni bygga hus för dummies? Bygga hus för dummies. Det är att man ansöker om ett byggnadskreditiv, som det heter. Jag har ju inte ens varit med i den här processen så jag har ingen aning. Men... Och det är egentligen ett lån på att du ska bygga någonting. Då ska det finnas handlingar för att du ska få det här byggnadskreditivet. Någonting ska du bygga. Och först om du ska köpa en tomt så är det bra om det är ett befintligt hus på tomten. För då kan du ta ett vanligt bolån. Och så sen tills när du väl river, då flyttar du över till ett byggnadskreditiv. Men om man tänker så här, vi kunde ju inte ha köpt den här tomten till exempel om vi hade haft kvar vår lägenhet. Eller hade vi kunnat haft det, men nej, det blir dyrare men det är ju då. för att tomten var så svindyr. Liksom. Okay. Det var därför kanske, så att vi var tvungna att skicka in. Annars hamnade vi på för hög belåningsgrad när vi hade lägenheten. Okay. Så det hade varit tufft. Men det hade kanske gått att få till också, jag vet inte. Nej, för jag tänker mer att det tar ju lång tid att bygga. Och liksom, så är det ju. Så är det. Det är ju kanske inte alla som vill hatta runt så här som vi gör. Nej, men alltså på riktigt gör man inte det för att få sitt dröm. Jo, det måste man. Alltså vi var ju tvungna så att,
Ja, det var ju mycket också, vi tittade ju inte ens på den möjligheten för vi var ju osäkra. Så här, vågar vi behålla en lägenhet och köpa något annat? Tänk om marknaden kraschar. Det var ju mitt då? Så i corona två också. saker som var. Ja. Det skulle vara personlig konkurs. Nej, vi hade inte vågat det. Och det är väl en anledning för dig med skilsmässan där. Om jag går i personlig konkurs. Det var Sia, I'm out of here. Ja, det kanske faktiskt. Ja. Så gör inte det. Nej, jag ska inte göra det. Nej, jag är ute på hal is nu. Ja, det är bra. Vore så kul om ni kunde visa era alltså tidigare bostäder, egna och gemensamma. Gud. Alltså jag har tyvärr inte. Nej, jag har typ inte heller det. Alltså vi hade ju en lägenhet, alltså vad vi har haft lägenheter ihop då? Spanien? Ja, men vi bodde ihop i din ett tag. Ja, det var en hyresrätt så att den liksom. Men där har jag typ inga bilder ifrån för det var så länge sedan. Nej. Och då bodde jag nere i Monaco. Då bodde du i Monaco, ja. Och så skulle vi testa att flytta till Spanien. Ja. Och så skulle vi flytta till Karlstad. Ja, just det. Så där har vi en jättefin lägenhet i Karlstad. Undrar om jag kan hitta fram några bilder. Det kanske du kan. Ja, men där var det dock väldigt så här, sterilt. För vi hann ju knappt flytta in innan vi sålde den. Nej. Jag trivdes inte. Jag tror vi hade 3 månader. Testade på nej, men alltså snälla. Nej, jag trivdes inte alls där. Karlstad är jättefint, men det var inte för mig. Nej. Och så kan det vara ibland. Sen flyttade vi, det var ju faktiskt efter det vi flyttade ner till Spanien. Och då köpte vi egentligen en färdig renoverad lägenhet. Jag tyckte de var pissdåligt renoverad och ganska ful. Ja, alltså det var jag, återigen där, jag som valde. Det var jag som kollade. Jag var så här, den här ska jag var ute och åkte skidor någonstans. Så han var så här, okej, men jag köper den då. För jag hade inga pengar, jag kunde inte köpa den. Så köpte du den. Ja, det var så snällt. Men du är så snäll. Ja. Det är en jättebra egenskap. Ja, precis. Jag önskar jag hade den också. Jo, men du är snäll. När du sover. När jag sover. Vad föll ni för hos varandra? Tänker vi blanda lite frågor. Ja, nej, men det var ju att du var snygg. Det säger han. Eller är snygg, förlåt. Ja, men det är ju liksom det när jag frågar så här, vad tycker du ens om med mig? Alltså, vad gillar du med mig? Då säger du bara snygg. Ja. Det är inget annat, eller? Inte. Nej, vad jag föll... Alltså, hos dig, det var verkligen din humor. Ja, du vet du. Ja. Jag tyckte du var den roligaste personen jag någonsin träffat. Ja, men, och du är snygg såklart. Alltså, ja, tack. Det var inte bara så, men jätterolig. Och det jag också gillar med dig är att du, när man är med folk, alltså främst är också nya folk eller massa folk, så är du väldigt, vad ska man säga, du tar för dig och är framåt och är lätt att umgås med. Och det är ganska nice att se, alltså om du får träffa mina vänner och alltså min familj och allting, så är du väldigt enkel och du tar för dig. Det gillar jag, än att du liksom skulle vara kanske så här, ingen fel med att vara blyg eller så, för det kan ju jag vara, lite reserverad. Men det har jag aldrig gillat med mig själv. Jag vill hellre vara som du, så här, liksom framåt och är det enkelt för dig. Men jag är ju egentligen en, vad säger man? Introvert. Jag är en extrovert introvert. Ja. Så jag är introvert i grunden. Jag vet. Men jag kan typ vara extrovert. Fast du märks inte att du är det. Förstår du? Du är väldigt liksom, du går ihop också med alla. Det är ingen som inte gillar dig. Alla gillar dig. Du är alltid rolig. Du är alltid så här... Alla? Ja, men du är alltid så här svar på tal på allting. Det gillar jag också. Alltså att det inte är liksom, du är inte seg. Nej. Alltså du är liksom snabbtänkt, du pratar snabbt. Alltså, inte pratar snabbt, men du fattar. Du har alltid någonting. Det gillar jag. Ja, okej. Nu är det här en rolig fråga. Är det sant att byggarna alltid vill ha kaffe? Och det är fan sant. Ja, det är sant. Alltså, i alla fall våra markarbete och sånt. Och de dricker också svart. Du vet, de dricker svart kaffe. Ja, de är kungar. Ja, men det är så här... Pelle och Klasse, de brukar höra av sig. Kommer du kaffe snart, ja, eller? Alltså det är verkligen så här, de älskar kaffe. Ja. Finns det någon byggare? Det är en mysig grej och så får man stå och prata och tjappa lite. Ja, men det är faktiskt väldigt mysigt. Kaffe är ju en social grej. Ja, det är det ju. Okej, vad blir det nu för golv i badrummet? Och kakel? Vi har ju ett som vi verkligen gillar. Kan vi inte hålla lite på den? Vi har hittat en. Ja, men det är inte golvet? Eller är det golvet? Okay. Det är golvet också. Okay. Jag sa ju det då. Ja, det sa det. Ja, du måste kolla på den lite mer. Och vi får väl åka till ett showroom då. Ja, och visa just den stenen eller vad man säger som vi vill ha. För vi har faktiskt och vi tänkte använda oss av 2 olika stenar i badrummen. Så att ja, alltså jag tänker nästan 3. Vi kanske alltså så en play eller också. Så att vi lägger på något annat element. Ja, vi återkommer till det. Vad planerar ni att ha för kostnad per kvadrat? Kan du räkna ut så? Ja, alltså jag vet inte. Jag vet ju inte ens vad huset ska kosta. Men om vi säger att det är... Ja, men vi började väl räkna på 17 000. Och det kommer bli jäkligt mycket mer. Ja, men hur mycket mer? Jag vet inte. 40? Ja, men nej.
60. Räkna på 60. Nej, men jag orkar inte räkna. 285 gånger 60 000. Jag kan berätta det sen när vi vet. Ja. Vi borde veta ganska snart. Ja. Okej, om ni hade haft en större tomt, vad är en grej ni hade haft till? Alltså vad hade vi gjort mer om vi hade haft en större tomt? Hade vi gjort ett större hus? Ja, men kanske en komplementsbyggnad. Hade vi nog gjort. Det hade varit soft faktiskt. Ja, det hade vi gjort. Ja, som är typ, du tänker Precis, och gäst. det ser ut som att vi inte får till den nedfällda studsmattan. Nej, det ser ju för det tyvärr är ut som sten där och det skulle bli århundradets dyraste studsmatta. Så vi skiter i det. Ja, det gör vi faktiskt. Tyvärr. Ja, men grejen är också att barnen har typ Ungarna tappat. får hoppa på gräsmattan. Men de har typ tappat studsmatta. Jo, men lite så. Så vill de verkligen ha... Ja, men vill de ha en studsmatta så får vi ju ställa dit den. Alltså det får vara så. Det får vara fult ett tag. Det får vara. Tills de inte liksom vill hoppa längre. Nej. För att vi kan inte spränga ner där. Sen så kommer inte de hoppa. Så jag kommer vara lack varje dag för att de inte hoppar då. Alltså om det kostar liksom 200 000 för en studsmatta. Inte OK. Okej, vad planerar ni att ha för stil på möblerna och inredningen i huset? Ska bli så kul att se resultatet. Är det jag som är möblerna? Jag har ingen aning. Nej, alltså, jag har inte men alltså min tanke tanke är ju, alltså jag har ju kört lite det här att man ska försöka få ihop hela huset. Och det är ganska svårt att göra det själv. Egentligen borde vi ha haft typ någon som hjälper oss lite. För det där kommer jag känna är lite svårt. Är det någon som vill hjälpa? Ja. Nej, men jag tänker väl, alltså vi kommer inte ha typ vita väggar någonstans. Nej. Har vi ju kommit fram till. Så det är ju nice. Vi kommer vill ha liksom... på något sätt ha att det ska kännas dämpat. Ja. Doft. Absolut. Men det kommer ju vara, så jag gillar ju bara i princip jordnära färger. Jag är ingen färgperson. Så det kommer vara de här liksom, alltså beige. Inte haj lila grön. Nej, det kommer det inte vara. Det kommer vara beige och brunt och liksom lite så här, ja men allt det där. Alltså jag tror att alla kommer älska det, eller de flesta kommer älska det. Och kanske liksom lite ljusa soffor, men det ska heller inte bli för ljust. Så du ska inte gå in där och bara, alltså det är liksom ljust. Utan att det ska Solsidan vara... Myckan bor där. Nej, absolut inte så. Även om det kan vara Solsidan Myckan som bor där, men hon ska ändå ha lite färg. Alltså lite mörkare. Ja. Jag vill ha det lite mysigt. Det ska inte vara så sterilt. Nej. Och det är jätteviktigt för både dig och mig. Ja, så är det. Ja, det var inte så viktigt för mig tidigare. Jag var lite mer inne på den här sterila stilen. Men nu har jag så här, nej. Det blir så mycket mysigare med lite mörkare grejer. Alltså, det blir det ju också om vi kör mörkt trägolv. Exakt. Ja, och sen lite ljusare möbler. Kanske något mörkt bord eller... Ja, jag vet inte. Men... Något sånt. Vem kommer på idéerna till era videos? Ja, det är ju inte jag. Nej, och det är väl jag. Ja. Så ni får gärna hjälpa mig att komma på vad vill ni se för någonting. Jag hjälper inte till. Det är inte att vi mycket. inte har mycket saker att filma. Vi har hela tiden saker att filma. Men att välja ut det rätta som vi tror att folk vill se också. Ja. Vi väljer väldigt mycket vad vi själva tycker är lite intressant. Eller vad jag tycker är intressant. Ja. Och vad jag tror du tycker är intressant. Ja. Och jag hänger mest bara med. Ja. Alltså det är ju så det är. Ja. Det blir också oftast bäst då. Precis. Tror jag. Eller? Exakt. Eller vad tror du? Frågan är, vem... Är jag din sidekick eller är du min sidekick? Jag är din sidekick. Ska du säga det? Ja, jag tror det. Därför att jag ser mer att du är huvudrollen i min dokumentär. Ja, det kanske är lite så. Men det är ett så här, jag kommer ju inte in när vi filmar med någon endaste tanke om hur alltså jag ska outsiders säga. hörde av sig. Va? Ja. Vadå? Nej, men de köper allt material. Nej, ska jag göra. Nej, jag kommer ju inte in med någon tanke eller någon plan när vi filmar. Nej. Jag styrs ju endast av dig. Alltså du styr ju mig i vad liksom vi pratar om eller vad vi gör. Eller, så att, och jag gillar det. Jag tycker inte att så här, vi liksom bestämmer. Typ nu ska vi göra så här och så här. Jag gillar att det är liksom lite on the go. Jag vet inte vad alla andra gillar, men jag tycker om det i alla fall. Varför blev det Nacka? Nyfiken, jag bor där själv. Vi kan prata lite om Nacka. Ja, alltså jag visste inte så himla mycket om Nacka tidigare. Jag hade inte riktigt varit ute. Det är typ hos din farmor. Och som är på Norra Lagnö då. Ja, det är långt så det är inte ut i Värmdö. Utan det var bara en slump av att våra vänner egentligen, nu är de verkligen vänner. Ja. Men jag kände han som sålde den här tomten, han som ägde tomten. Och de bor här precis nu där vi bor i det här huset. Precis, men vi letade, alltså jag hade letat i Nacka tidigare också, men jag tyckte att tomterna var för dyra. Ja. Så man fick inte ut vad man ville ha. Men då hade han den här tomten och det var ju egentligen att han skulle bygga
en förening av det, 3 stycken lägenheter, men det var 2017 så ändrade bankerna kravet så att du var tvungen att ha minst 8 eller 10 lägenheter för att få föreningslån. Och, så då ville de sälja den igen? Då ville de sälja den och så försökte de med flera vänder och till sist så satt vi och drack en bärs med dem, eller jag satt och drack en bärs med dem och gav ett skambud och det var inte helt lost, så jag höjde lite och så fick sålde de egentligen. Ja. Men det som var för mig var ju att vi kollade ju ut, alltså norr, säger man det? Ja. Alltså runt Täby, runt så här. Men vi var ju kollade på något ställe och det var bara så här, det var så mycket granar. Jag var bara så här, alltså det är så jävla mycket granar. Alltså jag bara fick inte feelingen. Och direkt när vi åkte ut mot det var Nacka, ganska fin tomt ute i Svinninge vi var och kollade på. Ja, fast det var alltså 1 miljard granar på den här tomten. Och du var ju så här, vi kommer ju hugga ner, jag bara spelar ingen roll. Jag bara ser gran framför mig. Alltså normalt bara när man bor in i stan så känns det väldigt mycket, eller in i stan, om vi ska säga att Östermalm är stan då. Det får man säga så. Ja, men Östermalm, att det är där man umgås, det är där man har vänner. Då vill man komma in från norr, liksom E18 där. Det känns naturligt att komma in där så är du snabbt in i stan. Då kändes Nacka helt fel håll, för då ska du ta dig genom söder. Precis, Jo, men det håller jag med om. Men sen då när vi åkte ut hit och kollade här, då, alltså, det var så mycket tallar och det var liksom, så träden styrde mig först. Och vatten. Träd är fint. Ja, tallar. Jag gillar tallarna. Inte granarna som var där ute i liksom norr. Och sen så tycker jag att så här, nära vattnet och alltså jag älskar. Alltså det måste ju finnas tallar norr. Ja, men det gör det säkert, men det var extremt mycket granar. Så jag kände bara att det känns inte nice. Nej. Och så kom vi ut hit och det var så här, det här är lite mer skärgårdsaktigt. Alltså Nacka är ju verkligen skärgården. Och den här sommaren har jag bara känt att vi måste ha en båt. Så när vi har bott klart, ja men vi lånar ännu mer pengar och köper en båt. Det tar vi senare. Men jag känner också efter den här sommaren att jag vill aldrig lämna Nacka. Så känner jag. Ja. Alltså jag trivs. Du gör det så definitivt. När du sa det idag, jag bara aldrig. Nej, men jag vill aldrig göra det. Men jag känner också att jag älskar Nacka. Jag tycker det är så sjukt nice. Nej, men jag satt bara i bilen jag hade varit i Gustavsberg och du åker tillbaka. Jag bara kände så här lyckokänslor för ett ställe. Alltså jag är så här, Nacka är, alltså jag bor här. Jag är hemma. Och det är inte jag känt på länge. Nej. Jag älskade några Djurgårdsdagen, men det var fortfarande så jag visste att vi kommer inte bo där för evigt. Det finns inga hus. Och sen så här, när jag kom hit, jag bara, alltså det här är, okej, jag har hittat hem. Jag har kommit hem nu. Nej, så känner jag. Ja, och det känns så jäkla skönt. Nu är vi hemma. Vi hittade rätt. Bra jobbat. Ja. Hörrni, jag hoppas ni har tyckt det var en rolig Q&A. Jag hoppas också det. Ni får gärna ställa mer frågor på kommentarer. Ja, absolut, så svarar vi där. Och så kommande avsnitt vet jag inte riktigt vad vi ska filma. Nej. Jag ska fråga Micke vad hon tänker. Men jag vet att köket kommer väldigt, väldigt snart. Vi ska träffa Hydropol för att få en rejäl uppdatering hur vi ska använda. Och vi måste som sagt ta hjälp av dem också och hitta vart vi ska ställa det. Precis, för det snurrar bara i huvudet när jag försöker tänka på det. Jag får inte till det. Nej, så vi måste, för det ska vi ha. Det är ju verkligen en sån här lyxgrej som vi pratade om, som vi vill ha. Ja, men det är bra. Hörni, fortsatt fin vecka och ta hand om er. Pussa dem ni tycker om och skit i alla andra. Okej. Okay. Ha det gött! Hej då! Hej då!